Starka signaler från bank och verkstad med första rapporterna från Nordea och ABB idag. Även Kinnevik och Investor rapporterar, varför vi passar på att se över investmentbolagens värderingar. Varmt välkomna till Börsfrukost torsdag 16 oktober. Jag heter Anna Stjernqvist och med mig har jag Martin Blomgren. Flera starka rapporter idag. Ska vi börja med ABB som ju redan gått starkt, eller? Och nu slår man efter maten. Väl? Urstarkt, slår efter maten, men det är inte med jättemycket. Men det är positivt att de kommer in lite över förväntan. Och de har en positiv så kallad book-to-bill, alltså att orderna är högre än intäkterna idag, vilket talar för fortsatt uppgång i tillväxten. Och då ska vi se, omsättning och resultat och orderingång ökade med 9%. Resultatet landade på 1,7 miljarder dollar. Stark efterfrågan framförallt inom datacenter. Hur ser det ut där inom olika segment? Ja, datacenter stark. Jag tycker det är intressant generellt att deras efterfrågebild speglar väl egentligen hur man kan säga att världen ligger idag. Datacenter starkt, medan då de nämner skogen och bilar till exempel, eller fordon då, som lite svagare områden. Så att det är en ganska tydlig, det skuggar ju hur världen ser ut, vad man hade kunnat vänta sig. Och det kanske, om man blickar framåt på andra rapporter, så kanske man kommer få se samma mönster i flera bolag. Just det, och vi får ju flera verkstadsrapporter också från imorgon, Volvo som kommer då. Japp. Men ska vi säga, det händer ju en hel del i ABB också som vi ska prata om. Idag står det klart att finanschefen lämnar och ersätts av finanschefen för deras största affärsområde, Electrification, alltså inom datacenter. Man har ju också sålt AI-divisionen, Robotics, till japanska Softbank för inte så länge sedan. Vad innebär allt detta för ABB? Ja, men jag tycker det signalerar väl stabilitet att man tar en intern kandidat på finanschefsposten. Att även om det händer mycket runt bolaget, så är det ändå en trygghet att man tar någon intern. Och sen aviserar de den här försäljningen av Robotics i veckan. Den kommer inte ske förrän nästa år, kanske till och med slutet på nästa år. Så att det är långt fram. Men de har ett starkt kassaflöde i den här rapporten. De kommer få ännu mer pengar i kassan den dagen de säljer det här. Så att blickar man framåt här, så är det ju ganska mycket frågan hur mycket återköp de kommer att kunna göra, eller extra utdelningar till och med, samtidigt som de får muskler att växa inom electrification och automation, som är deras stora ben som är kvar efter de här renodlingarna de har gjort. Så att, spännande resa som de har för då liksom, finanser nog att fortsätta växa på de här områdena. Vad tror du blir ett lyft idag för ABB idag? Det har ju gått ganska så bra som sagt den senaste tiden. ABB upp 20%. Ganska bra är en underdrift. Det har gått väldigt bra. Jag tror att de kan stiga lite på det här, men som man ser på kursgraferna, de går in i den här rapporten med ganska mycket vind i ryggen, och tack vare de här strukturaffärerna de har gjort bland annat. Men de slår prognoserna, så att det kanske är lite kraft kvar. Jag kan tycka att den här guidningen de ger för fjärde kvartalet, där de ska ligga i övre delen av marginalintervallet, kan ju låta positivt, men de är ju redan där, så att det är möjligtvis att det kan tolkas lite försiktigt, men jag tror inte man ska övertolka det. Nej, men även bank har det ju gått bra för. Vi ska titta till Nordeas rapport. Rapporterar klart bättre än väntat på alla fronter i tredje kvartalet. Intressant. Ja, helt annan bransch med lite samma typ av rapport, där de flesta områdena går lite bättre än väntat, men det är inte så här sprudlande mycket jämfört med estimaten. De har då återvinningar istället för kreditförluster, vilket är positivt, och räntenettot lite bättre än väntat. Och alla de här små positiva intäktsdelarna summerar till ett resultat som jag tror det var 7% bättre än snittprognosen. Så också positivt. Så nya återköpsprogram på gång. Så att, stabilt och lite bättre än väntat. Ja, räntenettot minskade något till knappt 1,8 miljarder euro. Intäkter minskade med 3% och resultatet landade på 1,6 miljarder. Vi kikar till det här i öppning igen. Innan dess så kan jag nämna lite nyheter från idag och igår. Då. Livsmedelsjätten Nestlé säger upp 16 000 anställda, motsvarande 6% av anställda. Pernod Ricard rapporterar sämre än väntat. Svag försäljning framförallt i Kina, och taiwanesiska TSMC rapporterar stark efterfrågan på AI-chip. Deras intäkter ökade med 40% i kvartalet. Det var även bättre än väntat. Och så har vi fått starka bankrapporter från USA igår. Bank of America
America och Morgan Stanley lyfte 4-5% vardera på de rapporterna och börserna stängde svagt uppåt. USAs president säger också att Indien gått med på att sluta köpa rysk olja. Vi ser dock inga reaktioner i oljepriset och guldet. Det fortsätter upp samtidigt som dollarn fortsätter försvagas. Nu har börsen öppnat, Martin. Ja, jag har den. Ganska små rörelser vad jag kan se hittills. Jag sitter och försöker hitta lite vad som händer med Hansa som gjorde ett stort förvärv igår kväll som borde kunna... Ja, spännande. Det ser ut att rusa 15% på det förvärvet. Det var väl deras största förvärv någonsin. Ja, största. Så, som jag fattade, de ökar sin egen storlek med nästan 50% och de betalar med egna aktier och de får då in vinster som motsvarar mer än vad den här utspädningen kommer att ge. Så jag tycker spontant att det ser väldigt positivt ut. Och vdn Erik Stenfors pratar om att det här är ett bolag som man har tittat på väldigt, väldigt länge, ett av de finaste i sektorn. Så att det låter väldigt positivt. Nu är det deras egna ord man får ta här i början bara innan man ser hur det integreras. Men de har lite lägre rörelsemarginal än vad Hansa själv har, men har då en ambition att få upp det till samma nivå. Så att, lyckas de med det här så blir de ju större och lönsammare och det kommer ju att synas i högre vinster och förhoppningsvis högre aktiekurser. Så att, klart positivt i första anblicken i alla fall. Ja, och annars är börsen upp lite försiktigt medan Nordea och ABB placerar sig i toppen där. Nordea lyfter 4% och ABB 2,5%. I botten hittar vi istället EQT ner 1,5% ungefär. Och Saab fortsätter ner idag efter 5 dagars nedgångar redan. Ja, lite sektorrotation då där försvarsbolagen har gått urstarkt väldigt länge och nu, om det nu kommer bra rapporter från andra sektorer, då kan man väl tänka sig att en del kapital flyttar till de sektorerna som man kanske har varit orolig för att de inte skulle leva upp till förväntningarna i rapportperioden här. Mm. Och även EQT har väl rapporterat idag? Ja, de släpper på. Jag har inte sugit fast någonting i den så att där är det blankt. Nej, vi får kika till det och lämna över det till Börslunch senare idag. Någonting annat vi ska nämna här. Volvo Cars har fått en köpstämpel, lyfter 3,5% idag. Ja, positivt. Det är en sektor som inte har haft det så roligt. Ju, så att, men någonstans ska väl botten finnas där också. Så det är kanske ett bottenfiske-rek. Mm. Ska vi gå vidare till flera rapporter? Kinnevik och Investor har båda rapporterat idag. Kinneviks substansvärde ökade med 2% och Investors med 7%. Man rapporterar också ett substansvärde för första gången över 1 000 miljarder kronor. Mm. Ja, mäktigt. Men generellt sett så är ju investmentbolagens kvartalsrapporter inte några stora nyhetsspridare utan speciellt i ett bolag som Investor där det mesta är noterat, där kan man ju se vad som händer under kvartalet. I Kinnevik däremot så är det mesta onoterat så att de är på sätt och vis lite mer intressanta. Men... Ja, är det därför man har så pass stor rabatt? Ja, det är det eftersom de har många onoterade innehav som visserligen växer snabbt men som inte gör vinst. Så de har haft en förtroendekris kan man väl nästan säga. De har nästan 40% substansrabatt. Tittar man på Investor och Industrivärden så ligger de under 10 ganska stabilt. Så det säger ju någonting om att aktiemarknaden inte vill betala för de substanserna som Kinnevik själva säger att innehaven motsvarar. Och de har en kassa på nästan 10 miljarder så skulle man justera för det så är rabatten ännu större. Vi har en tabell här, då ser man att Kinnevik på 39%. Går man tillbaka 5 år så låg de på 19%. Högt det också, men det har ju varit en utveckling som inte har varit i rätt riktning de senaste åren där. Till skillnad mot de andra som har varit ganska stabilt. Då. Vi har inte så mycket tid kvar, Martin, men du har ju skrivit om en eldriven finländsk smålänning. Väldigt nyfiken på att höra mer. Ja, men det här är en börscomeback för bolaget Kalmar då, som har legat i det finska konglomeratet Cargotec en period. Och de gör då truckar och annan utrustning för tunga lyft i hamnar och godsterminaler. Ett väldigt fint bolag, ganska låg värdering. De är ju då känsliga för handelssituationen i världen och för konjunkturen, vilket gör att värderingen inte riktigt drar iväg. Men de ökar sin andel service, de ökar elektrifieringen och jag tycker att det här är lite för billigt och att det kan vara ett läge att passa på nu när de är lite försiktigt värderade med tanke på den oro vi har i omvärlden. Och lyckas de med sina planer och höja marginalen så tror jag att man om ett år eller 2 när man tittar tillbaka kommer att se det här som ett väldigt bra köpläge.
Hela den analysen på efn.se. Innan vi rundar så kan vi konstatera att börsen är ner försiktigt och ABB har tappat fart. Det handlas just nu också svagt neråt medan Nordea då lyfter 3%. Investor ner försiktigt och Kinnevik upp 3%. Tack för att ni tittat. Missa inte Börslunch idag som gästas av Erik Karlsson på Aktieansvar och Peter Lagerlöf på Lannebo 11:45.